Som jag var inne på förut här var Jesper som pratade att det är svårt för det här. Det finns ingen riktig folkbokföring i Burma och siffrorna. Hur många karener det finns varierar väldigt mycket. Någon siffra som jag har sett att karenerna ofta använder, det är någonstans mellan 7 och 9 miljoner karener som ska finnas då. Man tror att karenerna ursprungligen kommer uppifrån Mongoliet och då vandrat ner genom Asien. Det är nu år 2747 i den karenska tideräkningen. Och det tros vara att man började när man lämnade den tibetanska högplatån och gick ner mot Burma. Man har funnits i Burma under en lång tid. Det här... Ska jag fortsätta? Jag har satt massa parenteser här, det är sånt som redan sagts tidigare här. Men jag kan hoppa ner hit till detta med flyktinglägren i Thailand lite grann. Det lägret som jag var i och där Helen då bodde heter Umpiumai. Och det ligger en bit söder om detta med Sot då, där de största flyktinglägren ligger. När jag först kom dit så slogs jag av hur vackert det var i omgivningarna. Det är ju vackra bergsområden där. Om man åker förbi ett par byar, plötsligt kommer man fram till någonting som kanske först ser ut som en by, men som man inser är väldigt, väldigt stort. Det bor ungefär 20 000 personer i Umpiumai. Hörs jag? Ja. Bra. Det bor ungefär 20 000 personer då i det här flyktinglägret. Det är ett ganska välordnat läger. Det finns en inre organisation i lägret där karener då sitter i då folkvalda valda ledare. Det finns uppbyggt med ett visst del då med lite affärer. Det finns uppbyggt skolor, kyrkor, munkkloster och så vidare. Och lite grann, även det som Jesper pratade om, att man slås av så att, säga, att apatin inte är utbredd. Man skulle få för sig att det skulle vara en mycket större apati än vad det är. Men det finns en väldig vilja. Och jag hade ju då förmånen att få undervisa där i skolan. Och det fanns och finns en tro om en förändring då. Jag bodde ju i lägret under veckorna. Jag ganska snabbt så insåg man liksom att det här det är ju liksom inte den idyllen man först tänker när man ser det då, utan detta är ju, som de är inne på, detta är ju som ett fängelse. Jag kunde lämna det på helgerna, men de flesta har ju ingen möjlighet att någonsin lämna detta lägret. Och det är klart att det påverkar människor oerhört mycket. Jag undervisade då årskurs 9 och årskurs 10 i så att engelska och geografi då. När det gällde geografin så såg man att det var ju, alltså det är ju inte mycket nyheter som kommer in i lägret. Och det är svårigheter att förstå vad som händer runt om i världen också då. Sen när man ser allt material och sånt, det är ju, den thailändska regeringen gör ju inte särskilt mycket för lägret, utan det är ju frivilliga organisationer som står för materialet. Mycket av det är väldigt daterat och inget av det är egentligen anpassat för karener i ett flyktingläger. Jag vet, när jag skulle undervisa grammatik på engelska så det kom inte så mycket in på grammatiken, utan det blev mer att när det stod I want cheese to my hamburger så blev det mer att försöka förklara vad ost och hamburgare var för någonting. Det är samma sak med de här historie- och geografiböckerna. Det är inte anpassat för de man undervisar. Eller finns det en stark vilja att lära sig i lägret. Men som jag såg i den här filmen om Rohingya-folket då, så det finns inte utbildade lärare och det finns inte material. Jag vet inte om jag ska lämna till det. Kan du gå vidare? Eller vad jag ska säga.